Hur startade bandet? Vi har varit vänner väldigt länge och gillat samma musik, och genom det så har vi liksom sammanstrålat i vänskap och musiken, och så har Dismiss växt fram där. Vad gör ni om ni vinner? Det blir nog en stor fest, tror jag. Vi ska nog ut och partaja. Det blir riktigt mycket party. Och sen så kommer vi vinner idag eller finalen på lördag, eller på, tänker du, finalen i Stockholm? Idag. Eller på lördag då. Det blir, ja, vad gör vi sen efter festen? Det blir efterfest, ja. Sen kommer man vara ganska trött på söndag, men sen kommer man kommer väl ha mycket känslor och så, som man behöver återhämta sig lite, kan jag tänka mig, så här, krypa in i en bubbla för att sen typ sprita ut i glädje. Och framförallt tacka alla som har trott på oss i alla fall. Det hade ju varit helt sjukt roligt ifall man hade gått vidare, såklart. Råkar du av dig mustaschen om du vinner? Om jag råkar av mustaschen om jag vinner? Det var en jättebra fråga. Vill du att jag ska göra det? Jag vet inte hur man får. Nej, helst inte alltså. Jag är ganska fest vid den. Så jag tror om, inte det. Om vi vinner för Sverige liksom. Ja, då kanske jag ska göra det. För, vet du det, för din skull så. Ja, den växer ju ut så småningom. Så att jag kanske ska ta och göra det om vi vinner hela. Om vi vinner finalen också, då råkar jag. Ja. Vem av er ser coolast ut på scen? Det är ett enkelt svar, och det är allihop faktiskt. Diplomatiskt. Allihop är coolast. Tillsammans. Dismissed. Vem har coolast frisyr? Det är samma svar där, allihop. Alla har coolast frisyr. De är väldigt olika, våra frisyrer. Så, ja. Att, så det är svårt att säga. De innehar alla sin egen genre typ. Bara frisyr. Känns som det är. Det är väldigt så faktiskt. Alla är så här, alla är så, det är åt helt olika håll liksom, och riktningar, och det är helt underbart. Vem är eran idol? Det är svårt att säga, men jag tycker ju om alltså allt från David Bowie till Red Hot Chili Peppers till ja, det är väl de som jag inspireras mycket av. Janelle Monáe, Carnival. David Bowie har vi också lyssnat vi alla mycket på. Ja. Sia är jävligt bra. Sia är cool. Sia är riktigt cool. Och varför? För det känns som att alla de artister vi nämnde har ett ganska fräckt tema, är att alla de står ju verkligen, kör i sitt spår verkligen. Och gör sin grej liksom. Vad skulle du inte berätta för dina bandkompisar? Vad inte skulle jag berätta? Kanske om jag råkar repa din bas. Vad hade jag inte berättat? Ifall... Jag tror det bästa är att man försöker berätta så mycket som möjligt för varandra, men... Jag vet faktiskt inte. Jag har ju ett väldigt öppet klimat i bandet liksom, där vi pratar med varandra väldigt mycket. Så det är ju, jag vet inte om det finns något vi inte skulle prata. Eller kanske man hittar ett bättre band som man vill spela med helt. Men det går nog inte. Nej, det går inte. Vad är det bästa med att spela i band? När man får stå på scenen och liksom framföra en konsert och påverka människor, det finns få saker som slår den känslan. Verkligen. Så det skulle jag nog säga är det bästa. Jag tycker det är coolt också, eller det känns jäkla bra när man någonting man själv har skapat, en låt till exempel, så, och folk efteråt, som efter man gjort det som Johan pratade om liksom, att man går av och sen kommer folk fram och verkligen bekräftar på att shit, det är inte bara jag själv som tycker att det här är bra, det är andra som faktiskt uppskattar det också. Det tycker jag är bäst. Vad är det sämst med att spela i band? Det kräver ju väldigt mycket energi. Det är mycket rep och mycket möten och sånt där liksom, om man vill komma någonstans med det. Men samtidigt så är ju det är ju roligt också, men om man måste välja någonting som är dåligt så är det väl det. Eller nej, det sämsta är ju när du behöver släpa ett helt trumset.
rigga. Till någon liten spelning. Rigga och bära saker. Ja, det är tråkigt. Det är väldigt tråkigt. Och all, så här typ, vad är det, företagsgrejs bakom hela bandet. Man ska försöka deklarera och sånt med bandet. Så det, det designade man inte för när man började spela när man var 8 år liksom. Vad är det bästa med att stå på scen? Det är att man kan vara sig själv full och liksom, att man bara så här, man kan leva ut allt som man har och man behöver inte hålla igen. För att det känns som att man liksom, man äger liksom allt runt omkring sig på scenen. Vad är det pinsammaste ni har gjort på scen? En gång för länge sedan, det var faktiskt, det var innan jag började spela med Dismiss, så råkade jag slå till den som sjöng i bandet, slog jag till med basen som var så här, träffade rakt i ansiktet på henne. Fast det gick bra, hon klarade sig, men det kändes väldigt pinsamt. Vilken musik skulle ni absolut inte lyssna på? Dansband. Ja, dansband är nog det enda som man inte drar på skott för. Men jag tror, kanske, alltså, jag har nog mer emot musik som är massa svordomar och de säger massa skeva ord liksom, att det är bara viss typ av rap kanske, viss typ av, som när det är bara massa svordomar och de säger elaka saker till varandra. Det tycker jag inte är bra. Det tycker jag är tråkigt. Om ni skulle sparka en i bandet, vem skulle det vara då? Det måste vara den bästa frågan. Om det inte skulle ha det ovänligt. Men nu när Thor inte är här så är det ju lätt att säga Thor. Thor. Den här ni inte kan höra. Den här kan svara sig. Vilken edge. Du har edge i frågan. Ja, det var det. Du kör på det, han är inte här. Du säger ingenting. Vinna Mello eller 1 miljard? Oj. Jag hade nog tagit miljarden. Jag hade nog också tagit miljarden också, så startar vi ett eget nu. Jag hade också tagit miljarden. Döv eller blind? Blind. Blind, ja. Jag hade nog tagit... Du kan ju aldrig spela musik om du... Nej, det är sant. Men jag tror jag kanske hade tagit döven då, bara försökt vara varit nöjd med det man har åstadkommit hittills och ändå fortfarande kunna se saker. Jag vet faktiskt inte, det är svår, väldigt svår fråga. Om man är döv så man kan inte lyssna. Nej, det är sant. Men det är väldigt tråkigt. Det är också sant. Ja, jag kanske... Ja, nej, det är tråkigt att tänka på. Kanske, ja men då tar jag nog blind då. Får bli en ny Stevie Wonder fast på bas. Krog eller disco? Jag hade ju ändå velat ha en liten blandning. Ja, precis. Först krogen, sen disco. Ja. Den är nog bäst. Krog och sen disco. Det är lätt bäst. Dö idag eller leva för alltid? Ja, leva för alltid. Det har varit så jäkla lång tid, tror jag. Alla ens vänner hade ju dött liksom, om man lever för alltid. Fast det är ju tråkigt att dö idag också. Ja, det är så här lite snopet. Lite snopet. Du måste ju se igår i Mello, så jag hade nog sagt leva för alltid. Ja, jag med Johan. Man kan ju alltid kanske ha hjälp sig själv när det väl passar. Då får vi tacka så mycket. Ja, tack själv. Jag har en fråga till. Om ni har inte valt att bli artist, vad skulle ni ha blivit? Det är svårt. Ja. Ja, men vi har alltid hållit på med musik så mycket, så det har liksom bara varit musik hela tiden. Mm. Men typ när jag var liten så var det väl, alltså först barndrömmarna och sånt. Då var man inne på att kanske bli liksom gå åt hållet som typ snickare eller något, för då tyckte man sånt var roligt. Man var väldigt ung, men det försvann ganska snart, eller fort därefter. Jag har faktiskt inte tänkt i de banorna liksom, för det har alltid varit så tydligt att jag ska bli artist. Så. Jag hade nog valt, jag var lite sugen på brandman ett tag, men sen så, jag vet inte. Just den här, att jobba som omkring det här Melodifestival, sånt jobbar det varit hur roligt som helst. Så är det kanske något sånt, jag vet inte. Då tackar vi så mycket.
Ska ni bara sitta kvar där så ska jag bara hämta autografblocket så ska ni få skriva autograf. Ja.